Christian Fredrik var son till hovkamrer Fredrik Gröning och dennes maka Maria Katarina, Maja-Kajsa kallad, född Vier. Christian föddes i Stockholm 1761, där även hans bror Karl Johan var född två år tidigare. Familjen flyttade till Loxdaholm 1765, då fadern köpte gården av baron Jacob von Dyben. För de två små pojkarna anställde fadern 1766 hovaudiotör Nils Köyster som informator. Som vuxna gick pojkarna skilda banor. Den äldre blev militär och med tiden major. Den yngre gick i faderns fotspår och blev hovkamrer. Han gifte sig år 1800 med en flicka i granngården Tarv, Charlotta Kristina Nordenberg och flyttade samma år till Tarv där han 1803 övertog gården när svärfadern dog. När gamla hovkamrer Gröning gick bort drev bröderna Christian och Carl Johan Lockstaholm tillsammans med modern. Men efter att sedan den äldre brodern dog ogift 1816 och modern två år senare blev Christian Fredrik ensam ägare till Lockstaholm som då fått rättigheter av kung Gustav IV Adolf. 1809 dog makarna Grönings 11-åriga dotter Maria. Man adopterade då flickan Ulrika Karolina Unander, dotter till handelsmannen P C Unander och dennes hustru Hedvig Öckerman på Vackerberga. I januari 1822 avled Charlotta Kristina Nordenberg och strax efter lämnade den då 30-åriga adoptivdottern Fäderneshemmet och flyttade till Stockholm. I hennes ställe kommer en fyra år yngre syster, Hedvig, och blir husfru på Tarv. Vid Christian Fredrik Grönings död den 30 oktober 1837 ärvde husbru Hedvig Unander tarv om ett halvt mantals frälse.